Hej Pernilla Andersson och hej, välkommen till Fischekosoffan och Sportfiskemässan. Tack så mycket, jag är glad att vara här måste jag säga. Du är jättekänd som musiker och bland många av oss är du också känd som sportfiskare, men kanske inte alla vet att du är passionerad sportfiskare. Nej, det är nog inte många insatta vet det och sådär, men det är alltid kul att få komma hit och slå ett slag för fiskeriet faktiskt. Sen vet jag att du har ett jättefint engagemang i projektet I fan i våra vatten. Ja, precis. Det vill vi höra lite om. Ja, jag har min förra skiva, Ashbury Apples, tillägnade jag en del av omsättningen till I fan i våra vatten. För att jag brinner väldigt mycket för att vi ska återinsätta öring i trakterna runt i Stockholms skärgård. Mm. Så att där har jag gått i bräschen tillsammans med några andra rockmusiker, bland annat Dregen och några till, för att samla in pengar till detta ändamål. Jag tror vi har samlat in ungefär 500 000 hittills i fiskevårdspengar. Och så har jag ett samarbete med Abu Garcia också, och då har de gått in och hjälpt mig att få ihop medel till detta också. 2011, ett hektiskt år förstår jag. Jag vet att du ska ut och turnera. Kommer du hinna sportfiska någonting? Jag ser väldigt mycket fram emot öringssäsongen nu, våröringen. Och sen så väntar jag ju på den här gössäsongen runt midsommar där, när man är ute tills det blir mörkt vid 12:30 på nätterna. Det ska jag verkligen... En sista fråga. Har du någon ny skiva på gång? Jag har ju den med mig här. Ödelux heter den. Så att visst, den finns ute nu. Mm. Många tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Tack.